ett friade till fagerunger Sven. Hon hade en falskeliger tunga. Herr mannelig, troloven i mig. Hör det jag bjuder så gärna. I kunden väl svara endast ja eller nej. Heder vill jag giva de gångare tolv som går ut i rosende lunde. Aldrig har det varit någon sadel upp på den, ej heller betsel ut i rosende lunde.